Gena sta, ritalinjan i koordinatsystemet nedan, så har vi m är lika med 1 och k är lika med 2. Det betyder att om vi börjar med m, så har ju i är lika med kx adderat med m. Där börjar man oftast. Så tittar vi på m som är lika med 1. Det betyder att vi hittar den i y-axeln. Så här är det. Där. Och sen k är 2. Vad betyder den? Det, när vi har k är 2, det betyder vi har också 1 där. Så varje steg till höger så går vi upp 2, betyder den. Så varje steg till höger så går vi upp 2 steg. Varje steg. Varje steg. Så egentligen den där. Det går bra här också, om ni vill. Så vi ska vara försiktig. För att inte förstöra för er. Ja, det är inte rakt, men åtminstone ni förstår tanken. Okej. Vi tittar på B. M är 4, som jag sa. Vi hittar den i y-axeln. 1, 2, 3, 4. Där är den. Och sen det ska vara negativ 2. Det betyder varje steg till höger så går vi ner istället den här gången. Så ett steg till höger. Går vi ner. Ett steg till höger. Ett steg till höger. Det går bra också där uppe om ni vill. Så jag ska vara försiktig. Så. Där är vi klara med det.